Åh, Kallhäll, hur är det med dig? Ja, jag minns dig och jag ser dig. Fia minnen från min far. Jag far in i filmens sinnen via en gammal film taget av min far. Jag ser han i hatt gå på gamla vägar. Han bor nära centrum lycklig. Han har det riktigt bra. Han cyklar på vägarna runt om. Tar sig till vattnet, till en flotte som blir ett äventyr. Åh, Kalle, vi minns dig. Vi minns dig mycket bra. Åh, Kalle, ja, jag ser dig. Du gör mycket gott med min far. Det fanns en träffpunkt vid bryggan vid Kalle. Och drack och hade bra. Vännerna fanns i Kallhäll. Sen fick han ett jobb på Bolinder. Rätt tråkigt jobb, men han fick sin lön. Åren de gick han fick en familj där jag sen kom till.